mig liksom. Nu då, bonus. Nice! Dagens första bonus på Float My Boat, hörni. Nu kör vi! Det är dags, kronkan. Nu kör vi! Kör vi, hörni. 498. Vart är kronkan? Nej, ingen. Kom igen nu. Kom igen. Tjena, kombor. Red one, din grimsare. Nice. Kom igen, nu jobbar vi. Nu jobbar vi. Ding, ding. 498 spänn. Ja, får vi se då vad ni säger om det. Where is the kronk? 186 spänn. Det låter ju... Tjena det, DNA. Hej på er. Tjena Felis. Era Grimms Masters 9000. Ja, det här är ju en kronkan. Nej. Dra upp i kronkan här nu. Gånger 6. Skojar du eller? Oh boy. Nu får det smälla. Nu smäller dår. Ja, helt okej. Ja, det är nära. Det är nära, Henke. Vad är ditt favoritskomärke? Ja, exakt. Just det, korven. Det gjorde du. Grattis, hörru. Grattis, grattis. Det borde komma nästa vecka. Ge oss bonus! Bonus! Ja! Yes! Det där är så sjuk höjning! Alltså, vad är det som händer? Alltså, den här bonusen är fan värd mycket, alltså. Tjena, lallan! Alltså, kom igen nu! Nej, så får vi ingen hit! Nej, det här är inte sant. Har Kronka gått på semester eller? Nej, men alltså det där är så snålt. Nej, jag avinstallerade det igår, Ray. Kom igen nu. Två Kronka någon dröm. $300. Åh, snälla, ge mig en till då. En till! En till! Nej! Lägg av med biten! Alltså, du skojar! Du skojar! Den där bonusen är värd för fasken 2000 spänn nästan! Ja! Vad sjukt! Alltså, vad är det som händer? Det här är helt insane! What? Nice, kronka på första. Nu är man lite nervös. Jag var, alltså skriv inte att det, då jinxar ni ju. Jinx Monsters 9000. Alltså, åh, nej, jag vågar inte säga något, alltså. Tre. Alltså, nu har ni jinxat det. Nej, nu är det gink, nu är det gink. Alltså, det här är inte sant. Tjena, Ruski. Oh boy, 3 kronor och en dröm. 1833. Vi måste ha dubbelkronk nu eller något. Nu då, nu får den smälla. Åh, taget, taget, taget. En kronka till nu då. Men lägg av, inte igen. Oh my god.
Ute! Wow! Hur mycket var det inte där då? Jobba lite Temple of Torment. Ja, där då. Ja, bonus! Nice! Vad tur vi har! Där kom den! Sjukt, jag fick 2 på sista. Oh! Ja, vi får ju se om... Den här har varit snåljåpisch på senaste, alltså. Ska jag inte ljuga? Åh, nej. Vi måste ha grejer här. Hallå? Where is this? Nej. Vad är det med bonuserna idag? Oh boy. Hit om vinst deluxe. Och så får vi 2. Det kunde ha blivit 3 retriggers typ. Ja, oh, exakt det där. Nej, det är riktigt hit om vinst på bonuserna idag. Så 90 spänn. Där då, nu. Cast. Nice. Där kom bonusen. Kör vi. Nej, den är exklusiv. Det är bara vissa som har fått den. Bara vissa som har fått den. Men den ser nice ut. Ja, vi hoppas det, Ruski. Aj, det är riktiga... Det är riktiga hytonbonusar idag. Nej. €19, driver du med mig? Och så ingen gånger. Oh! Det här är nice, taget. Tjena keyboard maiden, 18 månader. Tack så jättemycket, hörru. Thank you, kingen. Tack så jättemycket. For the resub, hörru. Thank you. 340 spänn. Du ser här. Ja, kolla nu. Jag tror 49 kronor. Tror jag. Toppmod rank 1. Tack så mycket för 18 månader, Abbe. Hoppas gästan är grym, då. Då kör vi. Vad tror ni? Jag tror 49 kronor. Abbe, han säger att det är max win på den här. Kolla nu. 49 kronor. Ingen, Didan. Sen avvinner jag det då. Ja. Alltså, kommer det samla när jag har 3 stycken? Oh boy. Uppgraderar. What? Vad är det här för slott? Va? Ingenting. Vad är det, hur mycket är det där värt då? 53 kronor eller? Nej, jag fattar inte heller. Okej. Oj, jäklar. Okej, 176,6. Nu vill vi ha en sån där, kom igen. Skaka. Nu är vi rakta, va? Nu är vi rakta, eller? Kom igen. Kom igen. Ah, det där är ju sjukt mycket, va? Oh boy. Jädrans.
2020 spänn på 5 kronor. Ja, det där var insane alltså. Snyggt. Sitt ner. Ja, det där var fan insane alltså. Nice. Oh, det där är inte många snurr. 6 snurr. Oh boy. Och så ingen connect. Nej. Nej, det här är inte sant. Throw. Oh! Oh, nice. Tåget. Oh, jag trodde det var sjukt mycket mer. Wow. Jag trodde det var sjukt mycket mera. Jag trodde det var Maxwin typ. Jäklar. Och 400 till. Wow. Vad var det typ? 12-1300 eller? Oh boy. Ja, det där är klock. Printing 1215 spänn. Det är 1226 taget. Oj, jädrans. Nice, jobbar vi. Working 9 to 9. Nice. Nu jobbar vi, boys and girls. Nu jobbar vi. Nu jobbar vi. Nice, nu jobbar vi. Snälla, nu jobbar vi in den här. Snälla. Snälla. Alltså vi ska ha 160. Det är ju typ omöjligt. Eller? Oh my god. Jag vågar inte kolla längre. Oh yes! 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 Äntligen! Äntligen! Kan det bli smällebor nu då? De måste sitta ihop nu! De måste sitta ihop! Wildsen måste sitta ihop! Alltså jag grindar den här slotten. Oh my god. $500. Där då. 50. Ja. Kom igen då. Så är det ingen hit. Nej, du skojar med mig. Nej, du skojar med mig. Nej. Oh my god! Oh my god! Nej! Alltså det här är ju sjukt! Nej, kom igen! Nej, jag vågar inte ens tänka tanken på det här alltså! Kom igen nu! Det här är inte sant.
Skojar! Alltså den där 50-exan. Just det, de är ju kvar, Wildsen. Vad är det som händer, hörni? Nej, kom igen, inte hit om bonus igen! Oh boy. Nej, hörni, alltså vad är det som händer? Kan någon förklara för mig hur det här är möjligt? Oh boy, alltså. Det där är klonk. Nu är det klonk. Nu måste det vara klonk. 400, nice. Nice, det där är klonk. Det där är klonkish. Nice. 500 spänn.